Har du pannelys på? Bastemor kan sitta på. Ska bastemor sitta på? Ja. Här på skuten din? Ja. Klarar du att träcka? Ja. Hä? Ja. Oj, oj, oj. Det var tungt. Hä? Tycker vi klarar det. Ska klarar du att täcka den när den är tom? Har du så fint pannelys på? Hä? Och bestemor träcka. Ja. Har vi rent ned över backen där i sted? Ja. Hade vi god fart? Ja. Ja, vad kämp. Ska vi gå in till bestefar nu? Eller gå ned över backen igen? Ja. Okej. Okay. Vi får ta oss en tur. Vi får ta oss en tur. Ska bestemor sitta bak på här. Och så ska vi ränna ned över backen där. Mm. Vi sitter bak här. Kör du? Ja. Oj, oj, oj. Nej, nu havarerte vi. Nu har vi rätt. Vi havarerte här. Jag tror vi har sten. Vi hade en sten upp under här. Kom. Och så må bestemor sitta på. Okej. Okay. Är du klar? Ja. Du är klar? Ja. En, två och tre. Oj, oj. Nu har vi lite av en fast här. Här kommer Gunna. Här Gunna! Gunna är i backen. Gunna är i backen. Kom till sidan. Ja, under dig i backen, kula i nacken. Och så Odin. Ja, backen i backen. Ja, kula i nacken. Se här. Det var kämpebra. Och vi körde ner hela backen där. Det var fint tur.